Hej och välkomna till en ny video här på min YouTube-kanal. Jag heter Maria Ekblad och jag jobbar som gravid och en nyfödd fotograf här i Göteborg. Och idag så ska vi prata om hur man vloggar. Jag har ju vloggat till och från under en längre period. Och från och med i somras ungefär så började jag att vlogga och göra videos regelbundet. Vlogg betyder väl ursprungligen videoblogg, det vill säga att det är som ett avsnitt eller ett inlägg på vilken blogg som helst, och det kan väl handla om lite vad som helst. Men för mig så tänker jag att vlogga är när man har med kameran och berättar någonting under en dag eller under en tid och visar vad man gör. Så egentligen enligt den riktiga definitionen är väl det här också en vlogg. Men för mig så syftar det mer på när man som sagt får hänga med på någonting och man berättar någonting med sin kamera. Jag tycker att vlogga är superroligt, så därför tycker jag verkligen att ni som är sugna på detta ska prova på det. Och jag tänker att vi dyker rätt in i the good stuff, alltså utrustning. Det som jag tycker är viktigt när man kollar efter en vloggkamera är att den har bra autofokus, för du behöver kunna lita på att kameran sätter fokus i ditt ansikte, och annars gärna en vinklingsbar skärm. Det finns ju många kameror som inte har det, men once you get used to it så är det liksom guld värt. Steg 3 när man tittar på vloggkameror är ju hur ljudet är. Helst så tycker jag det är bäst om man kan ha en extern mikrofon i sin kamera. Men annars så finns det ju vissa kameror som har så pass bra ljud att man kan klara sig att vlogga med dem. Och om man sen kan välja så tycker jag det är kul om det finns en kamera som man kan byta objektiv på. Och för mig är det viktigt att kameran är lätt. För att jag orkar inte hålla upp den, annars är jag väl för klen i mina armar. Jag fotograferar ju med Canon och jag är ju självklart inte sponsrad av dem, även om de gärna får höra av sig. Så i de här exemplen så är det ju Canon-kameror, men det finns ju massa andra bra märken som man kan välja mellan. Jag använder ju en Canon M50 när jag vloggar, och den checkar av alla de här boxarna för mig. Den har vinklingsbar skärm, den har bra autofokus, extern mikrofon finns och den väger inte allt för mycket. Så den gillar jag att använda väldigt mycket. Det finns även kompaktkameror som man kan vlogga med. Här är en Canon G7X Mark II som jag redan har lyckats förstöra. Den här är ju också väldigt bra och jag vet att det är väldigt många på YouTube som använder den. Den har ju också en flip-up screen och ljudet är så bra på den här så att man klarar sig ganska bra utan mikrofon. Så det här är ju kanske lillebrorsan till de spegellösa kamerorna, och det är ju jättemånga fördelar med att vlogga med en sån. Som sagt, ljudet funkar utan mikrofon. Den är ju väldigt liten och lätt, man kan ha med den överallt. Och den här behöver man ju inte byta objektiv på, utan man vrider ju på hjulet här. Så har man 24 mm till 100 mm. Så man kan ju väldigt lätt byta brännvidd på denna, och man behöver inte köpa massa extra prylar när man väl har köpt en sån här. Jag har ju även mina stora systemkameror som jag har främst till mina fotograferingar. Men jag brukar använda dem för att filma miljöklipp och blanda in med mina vloggklipp när jag pratar. För även om jag tycker att min lilla kamera är väldigt bra så är det ändå väldigt stor skillnad på den här och kvaliteten som man kan få från objektiven. Så därför tycker jag det är väldigt fint att blanda två kameror, och det är ju inget måste, men det är något som jag tycker är kul att göra. Det finns ju vissa som vloggar med sådana här stora systemkameror och bara använder sån. För mig blir det alldeles för tungt att gå runt så här. Jag tycker det kan vara svårt om man pratar länge med lilla kameran, som att liksom inte darra för mycket på handen. Så jag hade inte pallat göra så. Men om man någon gång kanske tränar upp sin arm- och axelstyrka eller bara kanske är starkare än vad jag är, så kan man ju gå runt med en sån. Men det är ju väldigt tungt att ha med och ganska klumpigt. Och om man ska tänka att man ska ha en extern mikrofon på, så är det i alla fall inte ett alternativ för mig.
Det är jättemånga som skriver kommentarer till mig och mejlar till mig och säger: har du något tips på en systemkamera? Jag vill ha en som är jättebra kvalitet men som inte kostar någonting. Och det är ju väldigt svårt att svara på, för vad jag vet finns det inte någon som är jättebra kvalitet och som inte kostar flera tusen. Men det finns ju faktiskt någonting som de flesta, och såklart inte alla har, men väldigt många har ju faktiskt en sån här. Alltså en smartphone. Och olika smartphones är ju väldigt bra idag och har ofta väldigt bra kameror. Och till och med filmar i 4K och liknande. Så om man verkligen vill börja komma igång och vlogga, så tycker jag att man ska göra det på sin smartphone. Om man inte har någon ekonomisk möjlighet just nu eller överhuvudtaget att köpa en kamera. Så egentligen så handlar det ju inte om vilken utrustning man har. Man kan ju egentligen använda liksom det man har hemma. Sen är det såklart att det är roligt. Men om man verkligen vill komma igång med videofilm och vloggande och inte har möjlighet till en kamera, så tycker jag inte att det ska låta det stoppa en. Så, nu har jag gått över till att... Gud, jag är inte van att kolla vart man ska kolla. Nu har jag gått över till att filma med min iPhone 7. Så det är ju inte en av de nyaste modellerna och man får ändå med ganska mycket i bild och jag tycker ändå att ljudet är helt okej. Och som sagt, jag är ändå på en ganska blåsig strand. Man kan ju även vända på kameran och få fina naturbilder. En annan fördel med att vlogga med sin smartphone är ju faktiskt att man har ju den alltid med sig. Och den är ju platt och liten och får plats överallt. Så det är ju verkligen inte jobbigt heller att ta med den. Nu kanske det är lite väl skakigt här, men det här är också första gången som jag provar att vlogga med min telefon. Men jag hade absolut gjort det om jag inte hade haft någon annan kamera och ville komma igång med vloggandet. Så låt inte tekniken stoppa dig. Jag har även en GoPro och det finns ju massa andra små pocketkameror eller vad de kallas. Och det är ju också ett alternativ att vlogga med om man vill. Och om man har en sån här hemma. Jag tycker att GoPro blir alldeles för mycket vidvinkel. Och jag tycker inte att bildkvaliteten är så himla bra, så att jag personligen hade velat ha den här hela tiden. Och ljudet kan vara ganska dåligt när det blåser ganska mycket. Men det är ju väldigt kul att kunna filma under vatten och den är ju väldigt kul att ha som komplement och man behöver ju verkligen inte vara rädd om denna. Och om man bara har en GoPro så tycker jag att man kan absolut använda den. Jag håller på och kollar på lite olika alternativ på att få bättre ljud in i denna och det kommer bli en egen video antagligen. Men det finns ju lite olika hacks och lösningar som man kan göra om det är det här man har att tillgå. Och det finns ju folk som är jätteduktiga och bara använder GoPro och har jättefina videos. Så allt handlar ju om vad man gör det till. Har man en GoPro så kan man ju vlogga med den också. Men problemet med GoPros är att man kan inte koppla in en extern mikrofon. Så därför när man är på sådana här blåsigare miljöer så är det lite svårt att få bra ljud. Det nästa viktigaste du kan ha i din utrustning är ju en extern mikrofon. Jag nämnde ju förut att vissa kompaktkameror och det finns andra speciella vloggkameror har så pass bra ljud att man klarar sig utan en extern mikrofon. Men om man vill step up your game och få lite extra bra vloggmaterial så tycker jag att en extern mikrofon är att föredra. Jag använder allra mest den här mini-mikrofonen från Röde. Den ser ut så här och med sin muff på är den så. Den kostar 600 kronor och det gör verkligen stor skillnad i mina videos. Här får ni höra ett exempel från när jag var på den här blåsiga stranden. Så här låter det när jag pratar på en ganska blåsig strand med en extern mikrofon. Och ljudet tas ju upp ganska bra ändå. Och ni ser ju i mitt hår hur mycket det blåser. Om man drar ur mikrofonen då tar kamerans ljud över och då låter det så här istället. Så jag gissar att ni kanske inte hör mig sådär jättebra nu. Jag har även en större mikrofon från Röde som jag använder ibland. Och sedan har jag två externa mikrofoner. Dels den här från Zoom som jag använder om jag filmar
någon voice-over eller vill berätta något. Och den har ju ett externt minneskort man sätter i, så man får ju synka ljudet i efterhand, vilket jag personligen tycker är lite jobbigt. Så jag försöker att använda mikrofonen i kameran. Jag har även den här mikrofonen som det verkligen blir radioljud från. Det är en mikrofon som jag använde när jag hade min podcast och jag har kvar den. Och den kopplar jag ju in och använder om jag ska göra verkligen en seriös tutorial och ska prata med en krispig, härlig röst. Så jag kan säga att det här är ju verkligen inget måste, men nu har ju jag 2 sådana. Sen podcast-tiden. Det är ju bra att försöka ha så bra ljud som möjligt. Många säger ju att man kan kolla på ganska dåligt filmat material om man tycker innehållet är intressant. Men då behöver ljudet vara någorlunda bra, för dåligt ljud orkar man inte sitta igenom. Så försök att tänka på det när ni filmar. Sen så kan det också vara värt att nämna att vissa äldre objektiv låter väldigt mycket när de fokuserar. Till exempel så har jag ett fast 35 mm på min Canon-kamera och den är ju jättebra, men det låter ju otroligt mycket när den försöker hitta fokus. Och det låter i mikrofonen och det blir också irriterande att sitta och lyssna på det ljudet om man lyssnar här. Annan utrustning som kan vara trevlig att ha men som inte är ett måste är ju ett gråfilter. Och det är ju som solglasögon på kameran. Om det är väldigt, väldigt stark sol så kan man med ett gråfilter mörka ner och då kan man ha en mer öppen bländare trots att det kommer in väldigt mycket ljus. Så man kan få fina filminställningar trots att solen är väldigt stark. Jag gillar även att använda ett eller flera stativ. Jag har ju ett 3-bensstativ som jag kan sätta kameran på. Men jag har även några sådana här små stativ. Jag gillar att använda det här från Gorillapod. Men det finns ju också där massa olika. Det jag gillar med denna är att man kan ju liksom böja den här. Till exempel när jag filmade det här när jag gick till bilen, då satt kameran runt en lyktstolpe med det här lilla stativet. Jag tycker också det är käckt, för om man använder ett sånt här och har kameran på så minskar faktiskt skakningen i kameran. Så det här är liksom inget måste, men det är en trevlig detalj tycker jag att använda. Men om du då har din vloggkamera i ordning och ska börja filma, då kanske man känner: men Maria, vad är det jag ska vlogga om då? Och där gäller det ju att hitta vad tycker du är roligt och vad har du att berätta och vad är intressant med dig. Jag tror det är väldigt lätt för alla att tänka: men jag är ju ingen speciell, jag har inget speciellt roligt liv, varför skulle någon vilja titta på mig? Och alltså så är det ju på sätt och vis. Alltså jag tror ingen är särskilt superspeciell. Men man får komma ihåg att man gillar att följa människor. Man gillar att följa personer och många tycker om att se mycket hur folk har det och hur folk lever sina liv. Så det här med att man själv inte skulle vara så intressant, det tycker jag att man ska försöka släppa så mycket som möjligt. Och så får man väl ta fram det som är intressant med en. För alla har ju någonting, även om det kanske inte känns så himla wow. Sen kan man också ha inriktningar på ämnen. Jag pratar ju uppenbarligen om foto, nyfödd fotografering. Och jag har ju tänkt ut att på min YouTube-kanal så finns det behind the scenes, tutorials och vloggar. Behind the scenes för att jag gillar att visa vad jag gör i mitt yrke som fotograf. Och det är ett trevligt sätt för mig att visa för mina kunder hur det kan gå till under en fotografering. Och tutorials för att jag får så himla mycket frågor på hur man gör olika grejer. Och jag tycker det är så kul att visa er och lära er saker. Men också vlogga för att jag tycker det är jätteroligt att dela med mig av min vardag och mitt jobb. Och jag tycker vloggarna är så himla kul att göra. Om man tittar på mina videos som är mer informativa, till exempel min video om ISO-bländare och slutartid, så har ju den över 10 000 visningar nu. Och det är ju ingen av mina vloggar som har det. Däremot de som gillar mina vloggar och tittar på dem kommenterar ju ofta mycket. Och jag får mycket mail och feedback och DM på Instagram och sånt. Och då märker man ju att där connectar man mer med mig som person. Och det gör ju att det är roligare att följa mig.
Så de som tittar på mina mer informativa videos, till exempel denna kanske, de kanske inte är så intresserade av mig och mitt arbete i mina andra videos. Men de som följer mina vloggar och alla mina videos, de tycker mer om att följa mig. Och mig passar det jättebra. Man får gärna kolla på bara mina instruktionsvideos om man vill det. Men jag tror att jag hade tröttnat om jag bara hade gjort rena tutorials hela tiden. Så jag gör vloggarna för att jag tycker det är roligt. Och jag hade ju gjort videos även om liksom ingen hade kollat på. Så därför får man också känna efter. Vad är det man tycker är roligt? Vad är det man vill visa upp? För det tar väldigt mycket tid att göra videos. Det tar väldigt mycket tid att klippa. Och det är väldigt mycket jobb med olika videos. Så det kan man ju fundera över. Vad är det man tycker är roligt nog att orka prata om och klippa och filma och allt det där. När man sen ska filma sin video så finns det lite tips som gör att jag tycker att det kan bli både roligare och intressantare. För det allra första så gäller det ju att kolla in i kameran när man pratar. Och inte hålla på att titta i sin viewfinder för att det blir väldigt opersonligt och tråkigt. Och man ser lite konstigt ut när man liksom inte pratar med sin kamera. Sen är det ju så, det är ganska konstigt att gå och prata med en kamera. I början så tyckte jag det var jättepinsamt. Nu sitter jag ju här och vloggar och min kille sitter i andra rummet och jag bryr mig inte. Men i början så tyckte jag det var jättepinsamt, kändes jätteonaturligt och stelt. Och det kan man nog se i några av mina tidigare videos. Så jag tyckte ju i början att bara gå runt så här med den här var liksom... jag ville inte att någon skulle se mig. Tyckte det kändes så stor och vem tror jag att jag är? Men det är ju bara att öva och så kommer man över det. Och sen när jag bytte kamera till den här, då tyckte jag ju verkligen så här med hur... Alltså den här är så stor och här går man runt som ett pucko och sen kom jag ihåg att jag tyckte det var ännu mer pinsamt när jag insåg att men det kommer ju in vind i denna. Så jag behöver ju ha på den här muffen. För då blir det ju ännu större. Men nu efter mycket övning så tycker jag inte att det är så pinsamt. Utan jag försöker bara fokusera på att jag har ju något att säga. Jag har något jag vill visa och därför spelar jag in det här. Sen försöker jag ju kanske, om jag kan välja, att gå undan lite eller inte vara mitt bland alla. Och en gång när jag gick och pratade med kameran så var det några coola killar som bara vloggen, hallå vloggen! Typ skrek på mig i bakgrunden. Och då var det så här, ska jag skämmas för att jag gör det här eller? Och jag kunde inte låta bli, jag tycker det var lite jobbigt att skynda mig förbi dem. Men det är ändå så här, det här är ju inget pinsamt. Det här är ett konstnärligt uttryck, du har någonting du vill berätta. Du tycker det här är roligt, det är din hobby. Så försök att bara öva bort det där och släpp den känslan så fort som möjligt. Ett annat litet tips är att man kan försöka filma i olika vinklar. Här kan ni se ett exempel från där jag gjorde min bullet journal. Och där har jag använt 4 olika scener för att göra det mer intressant än bara en lång sträcka med film där jag sitter och ritar någonting. Ett annat verktyg som jag vill tipsa om är storytelling, det vill säga att försöka berätta en historia. Och när jag var nyare på detta, då tyckte jag det var så irriterande för jag tittade på många amerikanska YouTubers och de sa berätta en historia. Glöm inte att berätta en historia och då tänkte jag, vad är det då? Hur gör man det? Men sen så var det någon som sa, det var ju snarare lite kritiskt, att många vloggar handlar bara om massa influencers som säger nu har jag gjort det, nu har jag gjort det, nu har jag gjort det. Och då var det som att det klickade till lite i huvudet på mig. Att det handlar ju om att visa stegen på vägen i ens berättelse. Alltså om du är på väg någonstans, visa bilen som du åker i. Visa vägen genom fönstret. Om du har köpt någonting, visa från att du betalar till att du lägger i påsen och till att du packar upp det när du kommer hem. Alltså visa hela händelseförloppet. Det är ofta att det blir väldigt mycket mer intressant och känns mer välgjort. Om vi jämför de här 2 klippen, här är en vlogg från i somras där jag målar om i studion. Och där pratar jag om att köpa målarfärg och jag håller på att dividera lite med mig själv för jag är väldigt allergisk. Och sen får man i och för sig se 2 sekunder där jag har köpt färgen. Men sen är jag bara helt plötsligt i studion. Matchning, så att det inte ser konstigt ut. Så jag vet inte riktigt hur jag ska göra, men jag får köra på det. Typ ha handskar, fast jag tål inte handskar. Eller? Tillbaka på brottsplatsen.
De håller på att bygga ett hus utanför där, så det låter alltid så himla mycket här. Eller om vi jämför det med det här klippet, då man får se alla stegen från att jag går mot studion, man ser mig låsa upp dörren, man ser mig öppna dörren och sen är jag inne i min studio. Så där då. Som ni ser så har jag alla mina. Det är ju kanske lite mer avancerat det här och det tar ganska lång tid att filma och klippa och grejer med detta. Men om du vill ta dina vloggar till en lite högre nivå och göra dem mer välgjorda, så vill jag verkligen tipsa om det, att försöka visa hela händelseförlopp och hela historien A till Ö istället för bara pang, nu har det här hänt. Till sist så ska du ju även klippa ihop din vlogg och jag använder Final Cut Pro 10. Det finns ju massa andra klippprogram. På Mac finns det ju iMovie som är gratis. Det finns ju en gratis variant till PC, så det kan man ju också använda. Jag vet att det finns många som gillar Premiere Pro för att det ska tydligen vara lite likt Photoshop och de här andra programmen om man är van att jobba i dem. Så det kan ju vara värt att kolla in. När man klipper video så försöker jag alltid att klippa bort allt onödigt. Alltså det är väldigt lätt att videos blir tråkiga att titta på om det finns för mycket mellanrum. Så därför försöker jag att göra en ganska tight klippning. Så en grej man kan göra är ju att klippa sin video och sen så kan man gå tillbaka och försöka klippa den igen och verkligen gå igenom. Är det här nödvändigt? Är det här klippet bra? Eller ska något bort? Och vara ganska hård i det. Något annat som jag kan tycka är lite kul och lite viktigt när man klipper är att försöka göra så att klipp hänger ihop. I det här klippet så har min kille filmat mig när jag dyker i en våg. Och sen så har jag filmat när jag dyker i en våg, fast framifrån med min GoPro. Och då har jag ju klippt ihop dem, så precis i brytet när jag dyker i vattnet, där har klippet gått. Så det ser ut som att det liksom bara blir följsamt. Och riktigt bra sån redigering gör ju att det ser ju inte ut som att det är redigerat. Så sådana saker kan jag tycka är lite roliga att jobba med. Så det kan man hålla på och kolla lite efter när man klipper. Sen så till slut så vill du ju ha musik i din video, antar jag. Då finns ju massa olika tjänster. Jag använder mig av Epidemic Sound. Jag är inte sponsrad av dem heller, men ni får ju också gärna mejla mig om ni vill. Men där har jag en så kallad YouTube-prenumeration. Det var allt för den här gången. Jag hoppas att ni tyckte att det här var intressant. Och jag hoppas att ni blir peppade på att vlogga. Länka gärna om ni har gjort några vloggar som ni vill att jag ska kolla på i kommentarsfältet. Så ska jag gå in och kika och kommentera. Tack så mycket för att ni har kollat och så ses vi snart igen i nästa video. Ha det bra så länge, hej då!